Jag går igenom andra derivatan. Derivatan. Och vad det är för något. Andra derivatan kommer vi använda till. Innan så har vi ju räknat ut max- och minpunkter med hjälp av att vi har deriverat och sen så satt derivatan till noll och räknat ut x där. Nu så ska vi lära oss ett annat sätt att hitta max- och minpunkter. Och då finns det en liten ordning vi kan följa. 1. Först så bestäm f' x och lös ekvationen f' x lika med 0, precis som vi har gjort innan. Och då har vi ju alltså fått våra x-värden. Och då så, sedan har vi gjort en teckentabell och kollat hur tecknen runt de här nollpunkterna ser ut för att se om det blir max eller min. Men nu ska vi som sagt var ta andra derivatan. Bestäm f bis x säger vi nu. Då är det två stycken sådana där. Det betyder andra derivatan att jag deriverar den en andra gång. Alltså jag ska visa snart. F' x, f bis x. Och beräkna f bis x och då när vi har beräknat det, jag ska göra det med ett exempel så förstår du lättare sen. Om f prim, alltså vi får en lösning säger vi här att x är lika med a, det är vår lösning. Och då så ska vi, om f bis a nu är större än 0, då har vi ett minimum. Minimum. Det vill säga någon sån. Men har vi f bis a mindre än 0, vad tror du händer då? Ja, då har vi ett maximum. Det vill säga någonting sådär. Och sen så på fyran, fjärde steget vi gör. Om f bis a är lika med 0 så måste vi undersöka teckenväxlingen för x. Om det blir 0 där så måste vi undersöka teckenväxlingen. För f' x. Alltså som vi har gjort lite innan. För vi har ju sagt, om vi har nollstället här och vi har ett plus innan och ett minus där, då har vi ju en som ser ut sådär. Likaså har vi ett minus, noll och plus. Ja, då har vi en kurva som ser ut så. Och det vet ju du att det här är max, det där är min. Och nu kommer vi till när det ser ut så här. Om vi har minus, noll, minus eller plus, noll, plus. Då har vi en så kallad terasspunkt. Det kan se ut så här eller så. Alltså en terrass här. Du kan stå där. Det här är terasspunkt. Eller exempelvis då, om vi har nu skriver vi ett exempel här. Vi har då en funktion som ser ut så här. Y är lika med x3 minus 6x upphöjt till 2 minus 15x plus 2. Ja, och så ska vi följa de här punkterna lite nu. Bestäm f' x, ettan alltså då. F' nu då. X. Ja, då gör vi det. Då deriverar vi den här nu. 3x upphöjt till 2 minus 12x minus 15. Med på det. Trean åker fram och vi tar minus 1 där uppe. Tvåan åker fram. Vi tar minus 1 där uppe. Och då får vi alltså 6 gånger 2 som blir 12. X:et försvinner där.
Och lös ekvationen. Då ska vi sätta den till 0. Så då har vi 3x2 minus 12x minus 15 är lika med 0. Och då ser du här att du har en 3 där. Då måste jag ta och dela med 3 överallt för att få den på en rak fin PQ-form eller så här. Nej, förlåt mig. 4 ska det vara där. 4. 12 delat på 3 är ju 4. Minus 5 är lika med 0. Mitt P är ju en minus 4 och Q blir ju en minus 5. Så använder jag PQ-formen här nu. Och den är du expert på i det här laget. X är lika med minus minus plus minus roten ur 4 delat på 2 upphöjt till 2 minus minus 5. Så x är lika med minus minus, där blir ju plus, så, och 4 delat på 2 är ju 2. Plus minus roten ur 2 upphöjt till 2 är 4, minus minus 5 blir plus, så 4 plus 5 det blir 9. Så x är lika med 2 plus minus 3. Och då har jag mitt x1 till 5 och mitt x2 till 2 minus 3 som är minus 1. Där har jag mina nollställen. Nu så tar jag och gör tvåan här. Jag vet ju vad nollställena är nu. Men nu deriverar jag den här igen. Fbx. Då får jag 6x. Jag deriverar ner den och så blir det minus 1. Och då får jag bara x kvar där. Minus 12. Och den här försvinner ju. Inga konstigheter. Och sen så ska jag då, måste jag kolla här genom att om jag sätter in den här punkten nu när x är 5, vad händer då här? Vi ska se på det. Sex gånger 5 minus 12. Vad blir det? Det blir 30 minus 12. Och 30 minus 12 är 18. Och i 18, kolla här nu, här står det f bis a, om det är större än 0 så är det minimipunkt. 18 är ju större än 0. Så här har vi en minimipunkt. Alltså den kommer se ut så där. Minimi. Vad händer på x lika med minus 1 här då? Då måste vi också undersöka. Utnyttja denna 6 gånger minus 1 minus 12. Och detta blir ju minus 6 minus 12 blir ju minus 18. Och det är ju mindre än 0. Då har vi en som ser ut så där enligt den här gör. Då har vi en max. Eller hur? Så då vet vi det. Och så måste vi veta vart någonstans den vänder. Vi vet ju att någonting händer på x5 och x minus 1. Men på y-värdet, alltså var vänder den då? Och då måste vi sätta in detta för att räkna ut det. Och då sätter vi in det i den vanliga funktionen. Då ska vi göra det. Y är lika med, vanliga funktionen har vi här. 5 upphöjt till 3 minus 6 gånger 5 upphöjt till 2. Minus 15 gånger 5 plus 2. Alltså i denna är jag nu och sätter in ett av de här nollställena. 5 upphöjt till 3 är 5 gånger 5 gånger 5. Alltså 5 gånger 5 är 25 gånger 5. Det är 125. Hoppas jag att jag räknade rätt. 5 upphöjt till 2 var 25. 25 gånger 6 är 150. 15 gånger 5 är 15 gånger 4 är ju 60. 75 får jag där. Plus 2. Detta blir 125 minus 150. Det är minus 25. Minus 75, det är minus 100.
plus 2 är minus 98. Så där har jag min punkt. Här har jag liksom en minpunkt i x var ju 5 och y är minus 98. Där är det en minpunkt. Sen måste jag göra likadant med min minus 1 som jag har här. För att se vad som händer. Eller vart den vänder i max. Och då så sätter jag in minus 1 uppe till 3. Minus 6 gånger minus 1 uppe till 2. Minus 15 gånger minus 1 plus 2. Minus 1 gånger minus 1 gånger minus 1, det är minus 1. Och här minus 1 uppe till 2, det är ju en etta. Men det står 1 gånger 6, blir minus 6 där. Och sen så har jag minus minus 15, det blir plus 15 plus 2. Hoppas du hängde med där. Och det är lika med minus 1 minus 6 är minus 7 plus 15. 15 plus minus 7 är 8 plus 2 är 10. Så då har jag min maxpunkt, max i minus 1, 10. Så här använder man alltså en andra derivering. Det är en hel del att hålla ordning på. Men följ de här reglerna här. Teckenväxlingen, vi kollade det här nu. Så 1, 2, ja jag skriver inte ut. Trean, det var ju det vi tittade på här. Här kommer ju trean i ordningen. Och sen fyran där nere. Ja, tack för det.